Längs linor, på klädnypor, i naturen. Här har ni den. Min oförskämt underbara garderob. Varför undrar ni då kanske? Jo, men det här är mitt lilla konstverk, förstår ni. Och jag kallar det lindra min klimatångest, förenkla min vardag. Känns lite krystat nu. Ja. Alla de här kläderna och tusentals andra plagg från massa grymma typer. Från Norge och Sverige. Finns i den här grymma appen. Ladda ner Tise. Och så säljer du det du inte behöver och så köper du det du vill ha. Och så kan du lägga upp en bild på dig själv, för då säljer det bättre. Det brukar jag göra. Här är fin. Här är också fin. Här. Ja, jättefin.